Stämningen på skolan är jättebra. Så fort man kommer in hit så känner man verkligen att man trivs. Alla är öppna mot varandra. Och det är väldigt lugnt. Man får liksom tid att vara för sig själv. Och kan ta lite lugn från alla andra. Det är lite mer professionellt än grundskolan. Man får göra sin egen grej. Och alla gör sin egen grej. Och om man inte vill bli inblandad i någonting så behöver man inte göra det. Det är jättefin stämning.